Backa. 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 Pang. Pang. Bra. Skäms du? Skäms du? Ja, skäms du? Bra. Nej, det där var ingenting. Backa. Backa. Snurra. Bra. Duktig. Kan du spinna? Spinn. Andra hållet. Nej, hörru. Det där var i svansen. Spinn. Så är det. Var är svansen? Var är svansen? Var är svansen? Ja, var är svansen? Där var den. Duktig. Kan du backa igen? Backa. Backa. Klick. Rulla. Bra. Ja, sitt fint. Sitt fint. Ja. Pass. Bra. Andra. Andra. Ja. Bra. Så får du bostad då. Ja, och så går du runt och så går du åtta. Ja, du är duktig. Stanna. Backa. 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 Pang. Ligg. Rulla. Vad kan du mer? Är du förkyld? Ja, nu var det bra. Backa. Ja. Stoppa henne. Backa. Och backa. Backa. Bra, duktig kille. En gång till. Backa. Och backa. Bra. Stopp upp. Stopp upp. Växte det? Kan du stå? Gör jag med? Bra. Du får hoppa ner. Jag tror att det går dit. Kom inte ihåg. Men kom igen. Backa. Där ja. Bra. Kom. Backa. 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 Ja, bra. Sitt. Sitt. Pass. Andra. Åh, där är duktig. En gång till. Sitt. Sitt. Pass. Andra. Åh, bra! Nu är du jätteduktig. Tack.